Nu ska vi få besök av en person vid namn Karsten Torebjer som är ett livslevande medium som kan kommunicera med den andra sidan och läsa människors tankar. Karsten är just nu aktuell med paranormala succéföreställningen Psychic Medium Live som ambulerar runt i Sverige för fulla hus. Välkommen! Tack så in i hela! Jag är svinihärligt att vara här för fan. Ja, vad härligt. Yeah. Underbart. Och vi är så spända på att ha dig här. Yeah, när insåg du att du är ett psychic medium? Jag insåg det. Fram till jag var 4 år gammal så var jag ett vänligt, danskt, kraftigt, överviktigt barn. Och du vet, jag lekte med min lilla röda boll på en kyrkogård och bollen hamnade i en gräv. Ja, så jag hoppade ner i gräven för jag ville så gärna ha min boll. Jag kom inte upp. Mina små, danska, feta armar kunde inte få mig upp. Så jag skrek på hjälp. Ingen hörde. Den efter, du vet, de bara kastade ner liket och fyllde på med jord. Ja, jag låg bredvid den döde i 24 timmar. Och plötsligt kunde jag höra hans ande snacka till mig. Vad fan ligger du här för? Det är min grej för helvete. Jag blev för rädd för fan. Så jag sa, hey, jag skulle bara hämta min boll. Vad dog du av? Då svarade han, jag låg i badkar och rostade mackor. Svinefärligt. Ja, för en macka blev blöt. Fastnade i fel strupe. Det är så sen den dagen har jag obehindrat kunnat kommunicera med de döda. Kan vem som helst kommunicera med döda och bli säkert? Nej. Det är inte som att lära sig att spela ukulele eller något. Du vet, du må ha gåven från början. Så att jag har ju ständig kontakt med den andra sidan av det paranormala. Som i natt. Då vaknade jag av. Jag såg min egen ande lämna min kropp. Vad fan hände? Han kom tillbaka in i sovrummet efter några minuter. Jag frågade, vad fan gjorde du? Han sa, jag var tvungen att pissa. Godnatt. Så åkte han in i mig. Ja, och du gav. Men vad fan kan vi lära oss av denna händelse? Jag vet inte. Att även en ande påverkas av en hel platte tubor. Ingen klarar det. Nej, så det ger ständig kontakt. Vad har du mer för gåva, Karsten? Jag kan se en fram i tiden hit och försvunna föremål. Jag gör även helande händer. Ja, dessa händer kan bota psykedomar. Ja, du vet, jag var på ett ålderdomshem för ett tag sedan. Det var en gammal tent. Hon hade ont i höften. Så jag bara lade min hand. Knäckte till. Det blev ett jävla liv på henne, kan jag säga. Då kom personalen in och bara, vem fan är du? Vad håller du på med? Varför är du näken? Så det, men det är ändå helande händer. Så dessa ja, du gavar. Jag är glad för tantens skull. Alltså, herregud, kan du, att du kan göra sådana saker. Har du någon åkomma? Nej. Har du några tankar? Ja, det hoppas jag verkligen att jag har. Kan du testa det här? Jag må bevisa för er nu och hela svenska folk att jag är äkta. Jag ska nämligen läsa er tankar. Ja, jag behöver lite hjälp. Kan jag få dessa? Ja, jag har med mig dessa. Ja, dessa kallas prototyp X. Det är NASA som har hjälpt mig att göra dessa. Ja, det ser ut som att jag köpt dessa på Claes Olsson för 39,90 och tejpet på en antenn, men det är det inte, det är NASA. Så när jag har dessa på mig, då går er tankar in i mitt huvud, omvandlas i min superhjärna och skickas in trådlöst ut via denna superantenn. Ja, du gav en flik i lille. Superantenn! Jag må bara se innan jag visar. Det är en prototype, så de kan ha lite barnsjukdomar. Mm. Det kan bli så, jag ser inte att det blir så, men det kan bli så att när er tankar går in i mitt huvud, eftersom jag är dansk, så kan det bli en svag dansk accent. Det är inte säkert, men vi testar. Ja, nu må vi lyssna på. Du må inte säga något nu. Till det. Jag må bara sätta min hand på ditt huvud och vi må höra dina tankar gå ut. Okej. Tänk att Kirsten håller sin hand på mitt lilla Tilde de Paula huvud. Han är verkligen sexy, Kirsten. Den perfekta blandningen mellan David Hasselhoff och Svenny Hedlund. Yeah. Du hörde själv, Sven, var det dina tankar? Ja. Det var inte exakt det jag tänkte. Nej, men det är barnsjukdomar, det missar några ord. Nära nog, säger. Men Sven Hedlund är ju på klockrent, alltså. Ja. Peter då? Jag må testa Peter. Mm. Ja, du må bara fokusera på icke... Bara ta din första tanke. Tydliga beviser, inte sant? En helt vanlig tisdag. Tydliga beviser.
Det var ju fantastiskt. Ja, men eller hur? Shit, vad bra du är. Ja, jag säger jag känner vad jag känner. Men bolle på danska är ju något helt annat än fotboll, det vet du. Ja, det vet jag. Ja, men du behöver inte ta upp det. Det är fan Ben som tittar på det. Fint att ha dig här. Ja, tack så svinemyget. Kommer du tillbaks nästa del? Ja, ja, jag kommer tillbaka och snackar vi lite mer. Ja, mycket bra. Då kommer Patrik Larsson också. Ja, just det. Fan är det? Ja, eller hur? Han är inte alls lika känd. Karsten och Patrik är tillbaks. Jag får prova dem där. Och doktor Mikael också ska svara på era frågor. Vi är strax tillbaka. Yeah. Du hade tänkt på ett gökur.